fängelse till sikte, kung pappa. Fängelse, det enda stället i verkliga världen där vi skulle trivas. Jag tar den här. Okej. Finns det någon mer här som vill spela korgboll? Nej. Är du Flint verkliga världens värsta fiende, va? Jo, vore jag inte så skulle du nog inte ha burat in mig på 12 423 år. Idag är det din lyckodag. Kung pappa har just benådat dig. Ja. Nu har jag honom! Nu vill jag ha svar. Vem är du? Varför plockar ni upp mig? Vad är det här för åkdon? Och varför tar du inte av krokodilmasken? Bara släpp min näsa! Ja, det är inga problem. Jag är inte förklädd, jag är Koopa. Kung Koopa för dig. Sötnosarna här är mina koplingar. Men vad vill du då? Jag är superkriminell, inte någon djurtränare. Det här är någon mystisk dröm. Du är kung Koopa, den värsta brottslingen i det här pluttiga svampriket. De här är dina ungar, utan förklädnad. Och du är den sorts välutbildade skurk som kan ge mina barn alla fördelar jag aldrig fick lära mig. Glöm det, jag har ingen barnpiga inte. Vänta! Jag behöver ingen barnpiga. Jag behöver någon som kan lära ut alla lumpna, lortiga, fula trick som finns i världen. Okej, hur mycket? Hälften av allt som ni stjäl. Hörde du, vi har ju en överenskommelse. Okej alltså, idag ska vi starta från själva grunden. Första lektionen, bankstöten. Luigi, har du tänkt på att molnen ofta blir figurer? Som det där till exempel. Det är väldigt likt Cessan. Ja, det gör det, Mario. Det ser ut som faster Fia, tycker jag. Det där ser alldeles levande ut. Det liknar domedagsskeppet. Domedagsskeppet! Vi måste hindra Koopalings från att råna banken! Vilken ljuvlig päls. Liten. Gör som jag säger. Lägg dem i säcken allihopa. Du Buffe, ta mig. Bröder, inget roligt får man ha. Kom nu så sticker vi hem. Mamma mia! Okej, Koopalings, ni klarar inte av det. Alltså, till lektion 2. Hur man dumpar om snälla killarna. Hjälp mig, hjälp mig. Det kom därifrån. Hej, vad är det, grabben, va? De gröna monstren, de stal min veckopeng. Usla Koopalings, var tog de vägen? Ner i kuben där. Bra gjort, grabben. Mario-bröderna gick på det. Här har du din veckopeng. Oh!
Han lurade oss. Just precis, supertöntar. Nu har ridån gått ner, vi vann till slut och er tid är ute, finito. Vi är slut, bortgjorda. Allt är bara över för er. Solen går ner, det är god natt för er. Det kokta fläsket är stekt. Mario och bröderna, de finns inte nu mer. Nu räcker det. Här får ni en liten lekkamrat om ni skulle känna er ensamma. Han verkar bli förbaskad. Nu är ni fullärda. Nu vet ni allt om brott. Stick iväg nu och visa dem. Råna själ, så hjälp. Jag älskar trampet av små fötter. Upp med dem, hit med din börs. Jag är en kopplingsrånare, men också en hip snubbe. Ekotipaj, upp med dem, upp med händerna. Jag är tjuv och bandit. Storstrip, det där har jag stulit personligen faktiskt. Nu! Plånböcker, 391 börsar, 912 guldmynt och en jojo här. Upp med om den här spottan är laddad. Nej, ni ska inte råna varandra. Måste jag dra alltihop igen? Nej, lägg av nu, hit med den. Vad i, ni gör mig vansinnig alltså. Underbart, underbart, så snabba framsteg ni gör. Ni gör en fader stolt faktiskt. Mig gör de bara komplett galen. Nu är ni mogna att begå det värsta brottet i svamprikets historia någonsin. Ska vi plundra ruinerna av pyramiderna, va? Snatta i palatsen i Kopaharjöknen. Jag vet, sopa bort den äckliga prinsessan Flugsvamp. Nej, mina små tjuvlingar. Ni ska stjäla en hel miljard guldmynt från den kungliga skattkammaren. Ja! Jag antar att en miljard guldmynt kanske kan få bort min huvudvärk. Göra Mario, vi kan inte komma ut nu. Händ inte förrän jag säger det nu. Okej, visst Flint. Nej, men vad är det här? Vad håller du på med? Lyder bara order. Jag gav inte den ordern. Nej, det gjorde kung pappa. Pappa tänkte aldrig ge dig hälften av någonting. Vi har grundlurat dig. Det här är nog slutet, Mario. Grabbar, ta mig tillbaka till verkliga världen, snälla. Jag gör vad som helst. Jag kan till och med hindra Koopalings från att råna skattkammaren. Double trouble, down and dirty. On the double, twice as crooked, twice as shifty.
gambling, twice as risky. Lie, cheat, and steal. It's an underhanded trade. But once you get the upper hand, dude, you got it made. Double crossing, double trouble, down and dirty. On the double, twice as crooked, twice as shifty. Då så, Flint. Tack för hjälpen. Men jag har aldrig sett någon bli så lycklig över att behöva skaka galler. 12 423 år ovillkorligt uppväger en dag med de där hemska Koopalings. Då skulle han träffa dem när de har en dålig dag. Eller hur, Luigi, va?